Enligt Wennerström mot Millennium befinns den åtalade Mikael Blomqvist skyldig till 6 av 8 åtalspunkter om förtal. Den åtalade döms till fängelsestraff i 3 månader. Men jag måste nog varna dig att Lisbeth är en... Jävla fitta kan vi ändå! Lite speciell flicka. Men missbedöm henne inte. Hon är vår absolut bästa researcher. Det är något konstigt med hela Wennerström-affären. Blomqvist är vit. Har hans dotter Cecilia, Martin, Greger Wanger, Arjes bror, Anita, Gottfried och till fler rika Wanger. Stopp, vänta lite. Vilka är misstänkta? Ingen. Alla. Det där du kommer in i bilden. Alla har hemligheter. Vad har du varit med om? Det finns inget svar. Om det blir minsta problem med dig, Lisbeth, så ska jag se till att du blir inspärrad resten av livet. Jag vet inte.